Goddagens, god morgon från Kambodja har jag faktiskt hamnat i nu. Kambodja. Och jag är i en liten stad som heter Battambang, tror jag heter det. Och ja, som ni såg i inledningen så såg ni mitt rum. Och det rummet betalade jag $5 för. Kanske, det beror ju på vad raten är, men kanske ja, 50-60 kronor. Så i denna videon så ska det bli lite första intryck. Och vad egentligen vad man spenderar som turist en dag i Kambodja. Jag ska senare i videon också åka på en liten tur. Ska åka på ett bambutåg. Jag ska se något som heter The Killing Field. Det är ju, Kambodja har ju lite en lite mörk historia med en viss diktator på i slutet av 70-talet. Så men ja, vi får se hur rolig den här videon blir, eller blir den nästan video, men ja, men häng med så kör vi första intrycket av Kambodja och hur mycket jag spenderar min första dag i Kambodja egentligen. Så jag spenderar 60 kronor på boendet, så nu är det frukost som hägrar. Så ja, vi ses till frukost. Var ska man börja? Oj. Åh, vilken frukost som gör på det. Och de har äkta japansk te. Grön te. Åh, frukt. Men jag har typ ätit upp allting nu så... Men det här var riktigt bra. Jag tror det kostar bara typ $4 eller något. Så 40 spänn för det här. Tummen upp. Jag är proppmätt så ja. Tummen upp för Kambodja. Lokala lunchen avklarad. Och nu är jag på den här turen jag pratade om i början. En 9 dollar tur. Så vi ska se lite sevärdheter runt här. Så ja. Få se vad som händer. Killing Field. Bambutåg. Ja, you name it. Så häng med. You got a lot of sugar cane here. Place you get up, you get it down, please. And see. Sir, she peeled it. She got the peel.
the back of the sugar cane. Fill it up. Yeah. You get it here, more here. You come here. Shadow, we come here, Shadow. It's very good. Det var bandetåget som jag åkte med nu och då vi har väl åkt typ 10 minuter och snart är vi som sitter på en sån där igen och åker tillbaka. Så ja, det var väl spännande. En liten rundtur på gammalt franskt byggt räls här. Så ja, men det här var bandetåget. Så nu fortsätter vi vår lilla tur. Så bambutåget kostar $5 extra utöver turen som kostar $9. Så jag har gjort av med $14 på den här turen. Så det är väl 130-140 kronor. Så ja, men ja, vi ses typ på vägen tillbaka. Nej, ja, då ja, det blev nästan en klassisk turistfälla man blev avsläppt på. För här så är det, så springer de på en att man ska köpa kläder, dricka, smycken. Så ja, the bamboo train. Blev det en turistfälla? Nej, jag vet inte. Lite slutet här. Men det var en rolig upplevelse. Nu får vi väl hoppas att vi ska ta oss tillbaka. Eller vad? Så häng med tillbaka. Som sagt. Men här då. Ja, här är det ju turist. Kan köpa t-shirt och grejer. Bla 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 bla. Så ja. Och de försöker tracka på en lite så här. Men säger man nej så. Så ja. Acceptera. We'll be right back.
bamboo train traffic. För mycket folk. Det är för populärt att åka det här. Ja. Men vi fortsätter väl. Ser om vi får mötande tåg igen. Ja. Då är vi tillbaka till starten här igen. Från Bamboo Train. Så nu blir det väl Killing Fields, tror jag. Eller något liknande. Lite mörkare historia kanske. Lite mörkare del av turen. Men ja, här är landsbygden i Kambodja i alla fall. Så ja, så kan det se ut. Men vi ses i någon grotta kanske. Eller någon, ja, någonstans. På ett annat ställe på turen, helt enkelt. And the customer come to buy from here. And people come to buy from here. Yeah. Oh. They cover by plastic because they have tiny and small, but isn't in the wall. One day he made it, he found a rat, like 200-300 rat, but now they're so long. The rat had the brain, eat everything, there's a liver, tail. Better than chicken. A little bit crunchy, the bone. You want, I give you one, the head. The head. You eat the head? Yeah, the brain. There's no bones in that. A little. Break the arm for you. Liver. I let my friend, I get my friend, the dog. They're hungry. Yeah. They're like.
med sig där? Då har vi sett The Killing Field och nu är vi nere i The Killing Cave. Och det är ju den här historien om folkmordet vid slutet av 70-talet. Så här har ju begått väldigt mycket hemska saker på folk. Som, ja, som inte är så upplyftande, men det är en del av Kambodjas historia helt enkelt. Så det är ju, det är något man egentligen måste se när man är här, tycker jag ju. Så ja. Så vi, ja. Jag vet inte vad jag ska säga riktigt mer, men ja. The Killing Cave eller vad i Kambodja. En av The Killing Cave. Jag tror det finns många runt om i landet. Men här är den som är i Battambang. Yes. Och nu ska ni få se lite dödskallar, så ja, blunda om ni inte gillar dödskallar. But 17 Abrils, yes, from city, living in countryside, they consider the new group. My family, the new group. The new group, we lost everything, you know. Because of my rule, Bata do tell us, please just a few days, you will be back home, you know. Not few days, not 3 days, you know. 3 years, 120 days. We living in countryside, you know, we lost everything, you know. All our property in the house. Because of my rule to tell us, just a few days, you know. We will be back home. But so we don't worry about something. Yes. But so we lost, you know. 3 years gone everything. 1929, my police become back home. No home, you know. My house, they pulled down, my house gone. Everything gone, you know. My house built by wood, you know, they pulled down, you know, take the floor, the window, burning water to be in. Yes. But so my father, he suffered the low. Sett massa fladdermus är det ni har sett på bilderna. Så, eller på videosen precis nyss. På bild har vi sett massa fladdermus. Ja. Bat Cave. Då var första hela dagen klar i Kambodja. Och min första spenderarvlogg från Kambodja. Och jag har spenderat ungefär $31 idag. Och då har jag fått frukost, boende. Jag har fått en tur för typ $17. Och sen har jag köpt middag här. Som ni såg, 2 öl. Och en riktigt stor portion kyckling, ja, kycklinggryta eller kyckling soufflés. Kostar $6 med 2 öl, så ja. Så jag har gjort av med ungefär 330 kronor här min första då, riktiga dag. Ja, så det är egentligen vad man får för våra svenska pengar i Kambodja. I Battambang eller vad. Och imorgon så har jag
bokat, så jag ska åka till CMRM. Så ja, det är väl slutet på denna vloggen och ja, det har varit en bra dag. Fått ett bra, en bra inblick på hur Kambodja kan vara. Så ja, vi ses i nästa vlogg från CMRM och Angkor Wat är ju, ligger där, så ja, så ha det bra så länge. Så glöm inte att like.